Syftet med projektet är dels att få fler att vilja förverkliga sin dröm här i Norrbotten. Att skapa förutsättningar för det och även visa upp att det finns bra möjligheter till det som kanske inte fanns för 10-20 år sedan. Och också att alla de här kvinnorna som har gjort så många bra saker, att de också får en plats i rampljuset, att de får visa upp att de har gjort många bra saker. Och jag har fotograferat och intervjuat 68 kvinnor i projektet. Och vi som har jobbat med projektet är dels jämställdhetsexperten Tanja Jendersen från landstinget, och sen så har Anna Degerman från Luleå kommun och Maria Johansson från Boden och Anna-Lena Pogelis från Piteå varit med, och vi har hjälpts åt helt enkelt med att få till det på bästa sätt. Utställningen har varit i Piteå, nu är den i Boden och ska vidare till Luleå. Vi behöver många kvinnliga ledare, starka kvinnliga ledare. Birgitta Bergvall Kåreborn, och jag bor i Bärlinge, en liten by här utanför Luleå. Och jag jobbar då på Luleå Tekniska Universitet. Ja, jag heter Siri Eriksson och jag bor i Boden där jag jobbar som sergeant. Jag heter Erika Wiklund, bor norr om Piteå på egen hästgård. Jobbar i min egen salong sedan 2004 och är aktiv inom dressyr. Jag heter Sofie Gunnarsson, bor i Luleå i ett kollektiv på Örnäset, och jag jobbar som verksamhetsledare för RFSL Luleå och Norra Norrbottens län. Jag heter Elina Johansson, bor i byn Jåksänge mitt på Polcirkeln och är verksam inom yoga. Precis öppnat med yogastudio här i Övertorna. Ja, jag heter då Mervi Rundgren och bor i Haparanda. Jag är verksamhetschef på Haparanda hälsocentral sedan 2013. Jag är Anna Lindberg, född och uppvuxen i Kiruna. Flyttade till Luleå när jag skulle börja plugga på universitetet. Blev kvar här, bor i Gammelstan och jobbar nu på Norrbottens läns landsting. Jag heter Emelie Ullberg och bor i Piteå och jobbar som brandman. Jag har just gått och tittat runt på den här fotoställningen, och det första jag slås av det är att det är fantastiskt fina fotografier. Det är också så att de här fotografierna visar några väldigt starka kvinnor som är goda förebilder och som jag tycker lyser av självtillit. Det tror jag att jag skulle vilja sätta det märket på det gemensamma med de kvinnorna här. Och det behövs självtillit, inte minst för kvinnorna, men för alla oss andra. Så jag vill påstå att de är förebilder för oss alla. Det har varit en stor utmaning att ta projektet från idé till slutresultat, men det har också varit en väldigt spännande resa att höra alla personers historier och ta deras bild och få deras personlighet att komma fram, och även att ta del av deras historier. Jag heter Susanne Jonsson och jag är vd på Film på Nord. Jag tycker en bra förebild är någon som inspirerar andra människor att tänka lite större, lite längre än vad man hade trott från början. Att jag själv skulle vara en förebild är ju någonting man värjer sig lite grann mot. Därför att jag är ju en människa med fel och brister som alla andra. Men yrkesmässigt så kan jag tänka mig att jag är rätt modig. Alltså jag är orädd av mig. Och det kan ju förhoppningsvis inspirera andra. Och att man är en förebild därför. Min drivkraft är peace, love and understanding. Alltså jag tror att människor vill gott. Men för att kunna, ibland så vet man inte alltid hur. Och då så kan man behöva hjälp att få göra gott. Och jag tror det är de bästa stunderna att jag är en sån person som kan hjälpa till och locka fram och frigöra det.
Det bästa med att bo i Luleå och Norrbotten, det är närheten människor emellan. Och i mitt fall då rent praktiskt i jobbet, närheten till tjänstemän, samarbetspartner, beslutsfattare, politiker. Alltså